Rida, rida, ranka, hästen heter Blanka. Vart ska du rida till kungen och fria, till en liten piga, vad ska hon heta? Jungfru Margreta, den tjocka och feta. När vi kom till kungens gård var det ingen hemma, bara tre hundar som satt under en bänk. Den första sa viv, viv, viv. Den andra sa vav, vav, vav. Den tredje sa vov, vov, vov.